All offentlig makt i Sverige utgår från folket. Så inleds vår nuvarande regeringsform som kungjordes i Sveriges riksdag den 6 mars 1974. När skrivelsen lästes upp i plenisalen i Kulturhuset hade ledamöterna rest sig upp. Det var ett stort ögonblick. Det viktigaste skälet till att införa en ny regeringsform var att den gamla i långa stycken var förbisprungen av tiden. Sverige hade blivit en parlamentarisk demokrati, men enligt den gamla regeringsformen var det fortfarande kungen som regerade. I den allmänna moderniseringsanda som rådde i efterkrigstidens Sverige växte missnöjet med den gamla regeringsformen. Det tog dock lång tid att enas om hur den nya grundlagen skulle utformas. Först efter 2 decennier av utredningar, debatter och förhandlingar fanns ett förslag med brett politiskt stöd. Det har talats om det författningslösa halvseklet mellan det demokratiska genombrottet omkring 1920 till 1970-talets mitt. Sverige hade en grundlag, 1809 års regeringsform, men den avspeglade inte hur maktutövningen verkligen gick till. Det politiska systemet var stabilt under den här tiden, men det fanns ändå en önskan om att genom nya grundlagar skapa stabilitet och förutsägbarhet. 1809 års regeringsform byggde på maktdelning. Kungen, riksdagen och i viss mån domstolarna var de instanser som delade på makten. Men med demokratins genombrott och införandet av allmän och lika rösträtt menade man att regeringsformen borde säga att all makt utgick från folket. Kungen skulle inte spela någon självständig roll längre och drottning kunde det inte vara fråga om eftersom kvinnlig tronföljd infördes först 1980. Kungens roll i den nya författningen blev helt ceremoniell och talmannen skulle i fortsättningen hålla i regeringsbildningen. Sittande ministrar eller regeringar kan enligt den nya regeringsformen avsättas med hjälp av en misstroendeförklaring. Den nya regeringsformen präglades av en önskan att skapa goda förutsättningar för starka demokratiska regeringar. I år är det 50 år sedan den antogs och skrevs under i konseljsalen på Kungliga slottet. Läs mer om regeringsformen på riksdagens webbplats.